Skip, skip. Ja, det här var rätt schysst alltså. Ja, schysst alltså. Pip, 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 pip. Prosit. Fuck off. Wow. Skål. Fan, det är bra alltså. Det är jävligt bra. Mamma. Helt seriöst. Välkommen eller bro. Men jag bor som polare som håller på med ett jävla med jobb. Ja. Alltså wow. Just not a baby, oh, no, not a baby, oh.
Bam, bam.